Och tillbaka på vår audition i Östersund började tömmas på folk. Faktum är att det återstår bara en enda sökande. Det här är Saga som är sist kvar i Östersund. Det har varit en lång dag kan jag tänka mig. Väldigt lång dag. Ja. Har det varit negativt för dig att sitta och vänta så här länge? Jag blir väldigt trött, men jag har ändå hunnit samla mig ganska mycket, så det känns bra. Jag heter Saga Brännlund och jag är 16 år och kommer från Härnösand. Musik är liksom mitt liv och jag tror det är en väldigt viktig del i allas liv som man blir starkare av, att man behöver det. Jag är jättepeppad, så nu ska jag gå in och ge hjärnet. Och när jag kommer in till juryn, då tänker jag ju absolut bara vara mig själv. Jag ska bara vara mig själv. Hur är läget? Det är bra, jag är lite trött men... Lång dag. Ja. Du har fått vänta länge. Ja. Men du har lite extra energi kvar hoppas jag. Ja, ja, absolut. Vad heter du? Saga heter jag. Hur gammal är du? 16. Vad är det du känner är unikt med dig, din livshistoria som gör att det blir intressant när man kombinerar det med musik? Jag har alltid fått höra att jag är mig själv. Och jag har alltid varit mig själv, även fast jag inte typ fått så mycket bra positiv reaktion från andra för att jag var mig själv, så jag har ändå så stått på mig och varit mig själv. Jag har fått höra väldigt mycket om att jag är lite annorlunda eller vad man ska säga, och då har jag fått väldigt mycket skit för det, att jag liksom just sticker ut och inte är som alla andra som man typ borde vara, som till exempel tjej eller så här. Folk har ju mobbat mig och liksom tryckt ner mig och stängt mig ut och liksom gjort klart för mig att jag är annorlunda och passar inte in här. Det här är en jättestor utmaning, men jag vill visa alla som har tryckt ner mig och varit taskiga och bara sagt att du är ingen alls. Jag vill visa att jag är inte så dålig som de tror. Det vet till och med jag. Do your thing. Mm-hmm. Jumping on my heartstrings like you were a grade 8. Never never felt this way. I pick your feet, I bump off the ground. I'll never ever let you down. You're strumming on my heartstrings like you were a grade 8. Never never felt this way. I pick your feet, I bump off the ground. I'll never ever let you down. Woo! Wow! Vilken fin röst du har. Och magiskt. Du känner igen den direkt och glömmer den inte liksom. Jag gillar dig. Ja. Du är grym. Ja. Du var nervös, men sen så klarar du av att leverera. Du vänder det till liksom en positiv energi. Tårar med en gång från mig. Alltså. Jättebra. Saga, hon satte verkligen guldkant på Östersund. Det går inte att stoppa den där lilla glädjetåren eller den där gåshuden som kommer helt automatiskt. Så då blir det 3 ja då, eller? Ja. Så han levererar den här. Ja, I love you. Delivery. Tack för att du kom alltså. Ja. Här. Vi ses i Stockholm. Det gör vi. Ja. Fan vad bra. Jag fick gåshud över hela kroppen. Ja, gåshud. Tårkanalen sätter igång. Precis. Det betyder någonting. Precis. Alltid. Ja, det är bara så. Jag är så glad, jag är bara så chockad, så jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mina känslor. Ja! Yes! Ah! Och nu är vår audition här i Östersund över. Och juryn verkar nöjd.